Daniel Gren. Ja, Joakim Sjöberg. Det här är PT, vilket står för Playable Teaser. Ja. Och det är en teaser för ett nytt Silent Hill. Och jag hörde något rykte om vem det är som ligger bakom detta. Hideo Kojima och Guillermo del Toro. Hur fan uttalar man hans namn? Del Toro. Vilken jävla dunder trio. Jag dödade ju. Eller ja, de är bara två. Jag slaktade hans namn i min uttal där, men så är det i alla fall. Vad, dessa två män har slagit sig. Varför ser det så snyggt ut? Det är snyggt som röven. Det här alltså, är Fox Engine. Det här är typ det snyggaste jag någonsin sett. Men det är jobbigt att det ska vara i ett skräckspel. För det är... Och jag fattar inte varför jag ska spela här. Och jag har inte spelat någonting nu. Det här är min första... Titta på fotot, vad snyggt det är. Det är din första snabbtitt efter semester. Nej, men alltså såhär, det här är första gången vi startar spelet. Så att alla mina reaktioner här och dina reaktioner kommer vara in the moment. Alltså kolla fotorna, hur snyggt det är sjukt. Mm. Anders Sandberg sa till mig, mm-hmm, ni vet vår andra redaktionskollega här på Hargame.se, att de har fått liksom ta ner kapaciteten på Fox Engine för detta demot, så att det liksom går inte ens på 50% av vad Fox Engine klarar att rendera. Fan, inte, det här är ju samma korridor som jag var i. Ja. Ja, det var det. Jag har ju tjuvkikat lite på det spelet innan. Ska jag gå hit? Ja, det är inte jag. Det här är min första. Så jag ska inte säga någonting. Men eller ja, jag vet inte exakt vad man ska göra, men så mycket. Aha, nu vad händer det något när du trycker på någonting? Nej, men jag kan inte öppna dörrarna. Vad trycker du på då? Jag försöker gå in i dem. Inga andra knappar gör någonting. Kryss. Fyrkan. Det är någon som äter ett banana och lekt med Lego. Mm. Åh! Oh! Åh! Oh! No fucking way, alltså. Jag kan inte ens öppna det om jag ville. Men det var något där i. Eller? Ja. Vad då för något? Joakim, vad är det där inne? Tjej, sluta då, jag slår dig om du ska hålla på sådär, alltså, för jag grejer inte det. Jag kommer... Men jag är också rädd. Ja, vad men fan? Jag kommer, du skrämmer upp mig och jag kommer börja slå dig. För, alltså bara för att jag själv är så... Jag, det vet ju folk som har varit på Paragame ett tag, att jag spelar inte skräckspel. Men Anders är inte här och Daniel vägrade, så jag var tvungen för att ni skulle kunna få snabbt dit. Och jag fattar inte vart jag ska. Alla dörrar är låsta, inga knappar gör någonting. Det spelas på PS4, den här demon. Inga knappar gör någonting, kryss, fyrkant, axelknappar gör någonting, skit. Jag kan gå runt med vänster joystick, that's it. Det ser förbannat snyggt ut. Ja, det är ju det, men... Nej, det var inte Lego-bitar, det var smärtstillande tabletter som låg där. Jag trodde det var Lego. Jag har extremt låg volym i mina hörlurar, men jag har medvetet sänkt det. Tur det. Du ser, det är bara samma korridor, jag kommer tillbaka hela tiden. Mm, it's a mindfuck. Klockan är alltid samma också, 23. Ja, ja, exakt, och det är jag tänkte kolla på ifall den förändras. Det kommer ju vara, om man kommer in i den korridoren så står det liksom 23:58, så kommer man skita på sig. Ja. Ah! Tyst! Det är en kackalacka där också. Men det kan inte vara den som gråter och gjorde ljudet i dörren. Eller? Det är något som gnäller också någonstans. Hör du det? Måste du prata hela jävla tiden? Ja, men jag pratar när jag blir nervös. Att det jag ser så här grafiskt snyggt ut ljud så är lättare. Alltså den här dörren är det värsta. Jag hatar att gå förbi just den här dörren. Kan du inte göra något vid den då? Nej. Kan du titta på någonting? Jag ser om jag kan plocka upp någonting här, men det finns ingenting. Och jag vill inte se någonting utanför fönstret där. Nej! Oh. Nej. Vem var det som stängde den dörren? Men tyst, Daniel! Åh, bakom mig! Nej, jag vill inte ens! Men slut. Du stressar. Vad är här inne? Titta in då. En bebis. Nej, jag måste se om jag kan gå ut igen.
Du måste gå in på toaletten. Eller vad det är. Kunde inte komma in där. Du måste titta in där. Det är bara svart. Men det är någon som är ledsen. Det är bara en hungrig bebis. Det är nog inget läskigt. Eller? Frågan är var kackalackarna kommer ifrån. De brukar gilla lik och sånt. Jag tänkte också det. Vi går ut ur detta huset och kommer aldrig mer tillbaka. Men det gick inte. Hur fan? Jag kan inte ens göra någonting här. Jag kan inte gå in eller öppna. Nej, men du kan titta in tror jag. Ja, men såg du någonting eller? Ja, men om du stod i en specifik vinkel där så kom ljuset igenom bakom dig. Då såg man lite. Jag tror du måste göra det. Sjukt vad specifikt det skulle vara. Jag kan inte göra någonting annat. Det måste vara någonting med den dörren. För det är den enda som har hänt. Ja. I den här genomgången av korridoren. Gud. Jag hatar det här alltså. Jag ser om jag kan öppna den här dörren. Jag vet att pusslen ska vara olika steg. Så du kan inte komma vidare förrän du har gjort det de vill att du ska göra så att säga. Så varje gång man går in i korridoren så är det en ny grej man ska göra liksom. Exakt. Okej. Okay. Ja. Jag vet inte vad jag ska göra nu alltså, för jag som sagt jag tycker inte jag kan göra någonting med den här dörren. Jag trycker på alla knappar. Följ efter kackelackarna. Ja, men jag tänkte också om de går ut från dörren in i någonting speciellt. Oh! Nej. Nej. Musiken tystnar bara väldigt abrupt. Jag vet inte ens om jag ska. Jag ser inte det du ser att ljuset gör någonting speciellt. Nej, men jag tyckte det var förut. Eller om det var ju, jag vet inte. Om du provar. Har du provat att trycka på styrspakarna och så, eller? Så, jag kan fortfarande inte komma ut där. Ja, det är ju definitivt något. Släpp ut mig! Det är något med den dörren, garanterat. Oj, ser du lampan i taket där, eller? Den började röra sig helt plötsligt. Sluta, det blir gjort hela tiden. Nej, den har inte det. Jag tror inte det. Det är den som gnisslar. Alltså barnskriket blir dessutom så här, eller gråtet blir högre när jag är här borta. Ja, men det är säkert något starkare med. Det är något inne på toaletten. Kan inte du säga vad man ska. Du säger att du har spelat. Nej, jag har inte spelat. Jag har bara sett bitar utav det. Jag vet bara att varje gång man går igenom korridoren så är det ett nytt pussel. Och man kan typ inte göra något annat än att titta. Jag tror man kan trycka på något någon gång. Men ja. Den här dörren har jag aldrig gått igenom. Nej, men jag tror inte man kan. Låst varje gång. Ja. När du kommer ja, men när du går på ett specifikt ställe där, så ökar musiken. Det är liksom som att det signalerar att typ du ska göra något där. Hatar det, det är så äckligt snyggt det här spelet. Fox Engine. Jag har aldrig sett en motor som emulerar ljus lika bra. Alltså kolla jävla ljuskällor. Helt absurd. Ja, det är bäst jag har sett någonsin i spelvärlden. Och kul att se ett första persons spel efter att ha sett Metal Gear Solid. Ja, jag är så rädd att det ska vara någonting där utanför oss. Alltså. Ja, jag vet inte vad jag ska trycka på. Jag trycker på typ alla jävla knappar. Jag tycker inte det händer. Händer någonting. Det liksom. Är någonting där inne. Men jag kan inte öppna dörren. Jag kan liksom inte. Nej, men du. Har du. Jag trycker på alla. Jag måste göra lite ljusare alltså. För att jag får panik när det är så här mörkt. Så. Men. Jag vet inte. Jag tycker jag trycker på alla knappar. Var det den du menade? Ja, just det. Där. Är det. What the fuck. Vem var det? Jag tror det kom pyttelite bajs i min hjälsång just nu. What the fuck? Alltså jag grejer verkligen inte. What the fuck? Vad är det där framme? Det
du måste ju gå ner i den. Du måste gå ner där, Joakim. Igen. I källaren. Åh, jävlar vad kackalackar det var det nu. Oj, oj, oj. Jag tror han vill att du ska gå in där. Nej. Allt är som... Det är något på golvet som blinkar. Oj, spegel, titta inte där. Man ska aldrig titta i spegeln. Ta upp en ficklampa eller något som ligger där. Ta den. Jag kan inte plocka upp den. Tryck på R3 på den då. Det blir liksom värre och värre för varje gång man går igen. Varje loop. Ja, så är det. Känns, jag tycker det bara känns värre. De är ju ganska skickliga på att bygga upp stämningar alltså. Du provar allting på ficklampan tycker jag. Det känns som man vill ha ficklampa, eller? Det är något som droppar också. Taket. Men du kanske står fel bara. Du kanske måste stå på ett visst sätt för att kunna... Står inte på den nu för fan. Men nu tystnar musiken igen. Det betyder att du är spot on tror jag. Tror inte jag. Jag tror bara att det är... slump. Musik. Kanske. Ja, så. Ja, man ska trycka på R3. Okej. Det kanske de sa någon gång i början. Jag nyss inte för det. Jaha, såklart! Det är bara du. Varför är spegeln sönderklöst i mitten? Att glas är klöst på är inget bra tecken. Uh-oh. Uh-oh. Nu kollat handfatet. Ligger någonting där? Ja, det ligger någonting han fått, Joakim. Det är någon som rör sig. En igelkott? Eller, nej. Fan, är det där? Nej, det är ett foster! Så där ser inte ett barnfoster ut. Nej, det är det ju inte. Eller gör de det? Nej, inte de jag har sett. Det där är något CP-alien för fan. Det där... Va? Oj, såg du eller? Det var ett hål i väggen bakom dig. Va? Någonting drar i dörren. Titta på... Give him your biddy. Asså. Det där är ju något freakish jävla freak of nature som ligger där i. Musiken är också bara så CP alltså. Jag orkar inte det här. Kolla väggen, vad heter det? Den andra väggen. Tror jag. Vad? Jag tyckte jag såg att det glänste någonstans. Ah! Men du kan nog gå ut nu. Okej. Okay. Hur lång är den här demon egentligen? Hur många loops är det? Mellan en och två timmar beroende på hur fort du spelar. Va? Igen. Ja, inte en chans att vi spelar hela då alltså. Nej, det vågar inte jag. Jag grejer inte det här i en timma. Speciellt inte två. är det samma sak? Är det bara såna här loops hela tiden? Ja, fast det händer ju saker. Storyn är ju typ... Jag kommer inte greja. Det är någon man som har typ drängt sitt barn och strypt sin fru. Jag tror du är i deras hus. Det är en story. Titta på... Mm.
Jag tror vi ska... Oj! 204.863. Det börjar bli mörkt, eller? Nej, det är typ de mördare som har kommit in i huset. Så... Kolla på... Kan du göra något med radion eller kortet där? Så där har inte stått förut på kortet. Nej, jag vet. Det har inte gjort det. Tyst! Det är någon som andas bredvid dig. Jag grejer inte det. Vänd dig om. Vänd dig om, Joakim. Vadå, va? Jag tror du ska vända dig om. Vänd dig om. Oh, men sluta säga såna saker. Vart ska, vet du vart jag ska kolla eller? Nej. Oh. Look behind you. Ja! Ah! Ah! Jag tror jag bet mig i fingret. Nej. Oh. Det där, hon som kom där, det måste ju varit mamman som blev mördad på point blank range. Range. Vad säger man? Kort avstånd med... Va, hur hjälper det mig? Jag försöker lista ut storyn här, Joakim. Ja. Men alltså, är det där en game over? Liksom, nej, nej, jag tror inte det. Det där måste hända för att man ska komma vidare. Eller? Mm. Kika på kortet igen. Vad säger man? Gouge it out. Alltså man ska trycka ut någonting. Ja. Fast gouge. Det vill typ pressa ut. Ja. Jag tror man ska kolla på kortet nu. Eller radion. De har ju sagt två saker. Gouge it out. Så tryck på kortet. Jag vet inte om det går att trycka på kortet. Och sen säger, just det, don't touch the dial now. Om man kan röra den här kanalväljaren på radion kanske. Men är det här som du gissar eller som du vet? Nej, jag gissar. Jag är så rädd att den där bruden ska komma bakom mig. Det är därför jag vill stå i hörnet här nu, för att då kan jag hon inte kunna kolla från alla vinklar. Exakt. Var ska du ta vägen om hon kommer springande mot dig? Nej, men jag vill se. Nu är ju dörren stängd, det ser du ju. Det var det inte nyss. Jag vill se ifall det är så att hon kommer springa emot den och man kan... Kommer hon komma nu så freakar jag fucking ur! Den här gången kommer hon inte när han sa look behind you. Nej. Men radion loopas också. Jag tror du får gå och kolla på radion och kortet om... Du samlar lite mod. Det är bara vissa saker som man säger på radio som kommer upp i texten, sådär. Ja. Då känns det att det är det viktiga, det som kommer upp som subtitle. Eller? Ja, det som kommer upp som subtitle måste ju vara det man ska ta med i beräkningen på hur man ska lösa problemet. Eller pusslet. Kolla, kan du trycka på kortet eller kan testa, kan du bara zooma in med kameran eller? Ja, när jag trycker det är L3 eller R3 menar jag. Är den där jag kan trycka på, då liksom så här fokuserar man på det som är framför en. Har zoomar du gjort det på kameran eller på radion och kortet eller? Jag tycker att jag gör det på allt. Här på dörren händer ingenting. Här finns
Oj, oj, oj. Ah, så där äckliga ljudet. Det låter som en sån här baby monitor typ. Mm. Fast man vill inte veta vad som är andra änden. Kan du trycka på någon mer knapp? Kackalackorna sitter vid kortet nu. De vill ju att du ska göra något där. Ah! Blev det så automatiskt eller? När du tittar på det? Jag vet inte. Ah! Ah! Forgive me, Lisa. There's a monster inside of me. Oh my god. Det är bådar inte gott. Alltså jag får huvudvärk nu. Det är så intensivt det här. Ja, men vill du prova att sitta med kontrollen eller? Nej. Nej, det vill jag inte. Icke! Ah! Det står något där. Vad? I can hear them calling to me from... Okej. Det kommer bara mer och mer text nu. Tycker du att fotografierna som hänger på väggarna, ja, tycker du att de blir suddigare och suddigare hela tiden eller? Visst, jag tycker att bilderna förändras. Ja, de har liksom fadats ut och en ändrat skepnad. Jag har tänkt på det så jävla mycket. Så jävla obehagligt. Åh! Vad? Och det är något i taket, Joakim. Det är någon i kylskåpet. Det är någon i kylskåpet. Oh my god. Åh. Alltså de är sjuka i huvudet. Det var det hålet, det är ett hål i keramiken. Va? Ja, den är så läskig. Vad snackar du om? Jag tyckte att jag såg ett hål. Typ i den väggen. Ingenting där. Nej, såg ut som det var det i toaletten. Jag vet inte. Kolla, de här bilderna är fan borta nu. Och det är text där. Ja. Ja, alltså jag är så psykiskt utmattad nu att jag kommer inte grejer här länge till, tror jag. Vi får nog strypa den här snabbtitten snart alltså, för jag pallar inte längre. Du, i sådana fall får du ta över. Nej. Oj. Det är du. Äcklig grej i kylskåpet också. Den ligger fortfarande kvar här, så jag tänkte säga den som var i kylskåpet. Ja. Ska jag ta ner den där på något sätt? Jag vet inte. Kan du det?
Nej, jag har inga verk. Alltså, man har inte såna möjligheter att påverka sin omgivning. Där står någonting. Ja. Hallå. Nu har du lugnat ner sig. Ja, när du kollade på texten så gjorde hon det. Nej. Fucka nu igen. Fucka nu. Det är något som vill ut där i. Ja, du tror det. Nej. Joakim. Ja, jag vet inte, jag kommer avrunda snart om inte du tar över. Alltså, nej, jag... nej, vi... Men som sagt, det här är en liksom förhands... Från hel. Saknas ett L. Mm. Det här finns på PSN att ladda hem nu om man är över 18 år. Men det är bara på PS4. Ah! Vad i helvete var det? Vart tog den vägen? Nej. Jag vänder mig bort nu, jag pallar inte med. Du får knäppa av det här, Joakim. Ett äckligt provsmak av uppkommande Silent Hill. Ladda hem på PS4 nu ifall vi spelar själva. Jag ge fan upp nu, alltså. Tack för att ni har tittat. Fucking fan.